kör uppåt. Fjortonde våningen. Kör nedåt. Done with them when it changes. Åttonde våningen. You big elevator. Kör nu. Ja, det ska jag. Fotograferar du? Va? Är du bara på taket? Fotograferar du där uppe? Nej, jag har inte vågat riktigt. Nu har du. Bor du i huset? Nej, jag bara kom förbi. Lite nyfikenhet. Aha. Vi har ju en takvåning här. Ja. Det är så otroligt vackert nu. Med utsikt ut över. Ja. Jag tänker om du skulle få det var det jag var på fotograferare. Det här med färgerna. Ja, okej. Höstfärgerna är så fint.